Om du tror att du kan leva i medveten synd och ändå ha Gud i ditt liv, då är du tyvärr lurad av djävulen. För det går inte. Gud lyssnar inte ens på dina böner. Det står på flera olika ställen i Bibeln. Johannes 9:31 är ett av ställena. Så att kom ihåg det. Och som det står i Hebreerbrevet 12:14, utan helgelse, det vill säga utan att du är helig, så kommer ingen att se Herren. Så att du måste leva ett heligt liv, omvända dig från all orättfärdighet och följa Jesus. För annars så följer du inte Jesus. Och i första Thessalonikerbrevet 4:7-8 står det: Gud har inte kallat oss till orenhet utan till ett liv i helgelse. Därför, den som nu avvisar detta avvisar inte en människa utan Gud, som har gett er sin heliga ande. Gud ger inte heliga anden till dem som bedriver orättfärdighet. Man måste omvända sig till Gud från orättfärdigheten och leva ett heligt liv. Då får man heliga anden. Och som det stod här, Gud har inte kallat oss till ett liv, till oss till orenhet, utan till ett liv i helgelse. Utan Gud vill vi ska leva rättfärdigt. Och som det stod på vers 8, därför den som nu avvisar detta, alltså den som fortsätter leva i orättfärdighet, avvisar inte en människa utan Gud. Så du avvisar alltså Gud om du lever i orättfärdighet. Och då, du ska inte ens nämna Herrens namn. Det finns så många fejkkristna som lever i synd och nämner Herrens namn. Du ska inte ens göra det om du lever i synd. Andra Timoteusbrevet 2:19 står det: Guds fasta grund består och har detta sigill: Herren känner det sina, och var och en som nämner Herrens namn ska hålla sig borta från orättfärdigheten. Så kom ihåg det. Och liksom, inga orättfärdiga kommer till himlen. Ni kan läsa i första Korinthierbrevet 6:9-10. Men alla kan komma ifrån orättfärdigheten. Ni kan läsa i versen efter, första Korinthierbrevet 6:11. Alla kan finna Jesus och bli renade från all synd och bli helgade och börja leva ett heligt liv, få ett nytt hjärta, bli en ny skapelse. Så förutom det, med det sagt, så vill jag bara säga det att när du följer Jesus så är det viktigt att du finner en bra kyrka, så att du kommer träffa på andra kristna som du kan be tillsammans med, sjunga lovsånger tillsammans med och göra nattvarden tillsammans med och så vidare. I första Korinthierbrevet 14:33 står det: ty Gud är inte oordningens Gud utan fridens. Liksom kvinnorna tiger i det heligas alla församlingar. Jag ska inte gå in på om en kvinna ska prata i kyrkan eller inte i denna videon, utan det jag vill ha sagt är att i det heligas alla församlingar står det. Så att följer man Jesus så blir man helig, man lever ett heligt liv och man ska också gå till en församling. Det finns många dåliga kyrkor och så där ute, ja, men det finns även många bra där man kan känna den helige anden är verksam i den kyrkan, i den församlingen. Så hitta en sådan om du inte redan har gjort det. Och i Hebreerbrevet 10:25 står det: låt oss inte överge våra egna sammankomster, till exempel i kyrkan, som en del har för vana, utan uppmuntra varandra, detta så mycket mer som ni ser att dagen närmar sig. Så följ Jesus, läs Bibeln, hitta en bra kyrka och så vidare. Det är väldigt viktigt. Gud välsigne dig.